God morgon. Nu var det ju ett tag sedan vi hördes. Vi sågs. Jag har varit lite krasslig. Och det kan man ju vara, va? Även om man är utbildad hälsopedagog och komplementärmedicinsk terapeut och master i olika healingmodeller. Så kan det bli så i alla fall, tänker jag. Man äter skapligt bra, man vet hur man ska hålla sig frisk. Och jag gör det också på skapligt, jag tror det är okej. Jag äter bra mat, jag motionerar, jag mediterar, jag sköter om mina tankar och mina känslor. Men ibland, någon gång, ett par gånger om året, så kan det ändå bli så. Jag har någon gång sagt att en förkylning om året kanske inte är så dumt. Det kanske uppdaterar ditt immunförsvar. Ja, det kanske det gör. Men när man har varit så här som jag nu har varit några dagar. Det började i fredags. Jag fick feber och lite magproblem. Jag har ju en gammal magsjukdomshistoria och då tänker man ju först att det är den, men efter ett tag så är det nog inte det. Det kanske var en influensa i alla fall. Hur som helst, då blir man ju ganska nedtagen och sen så ligger man på soffan och slumrar till både nu och då, och sen är man inte ute och går så mycket och så är man inte motionerad så mycket och så vidare och så vidare. Så tycker jag att det känns som att man nästan börjar om. Jag är nästan lite hes i halsen för jag har inte pratat med någon på ett tag. Jag bor ju ensam här så. Det är nästan som att börja om. Och just det här, det första jag märker det som jag vill få fart på, det är andningen. Och då kan man göra på olika sätt för att få fart på just syreintaget. För det är där det är. Jag känns nästan som bröstkorgen sjunker in när jag inte liksom andats djupt på ett tag. Och så. Då kan man sätta sig ner och bara andas. Det är riktigt djupa andetag. Och jag tycker då att det känns bra att när man andas in så gott det går och sen andas ut så gott det går. Utandningen blir lite längre än inandningen. Och för man tömmer lungorna, när man tömmer lungorna ordentligt så drar lungorna automatiskt in i luft och så får man ut det där eventuellt slem eller eventuellt det som ligger kvar i botten på lungorna så att säga. Många gånger går det bättre när man är ute och går, tycker jag, att jag andas in i 5 steg och så andas ut i 8 steg och så blir det nya 5 steg in och 8 steg ut. Sen kanske man kan förlänga det där med 10 steg in och 16 steg ut och så vidare. Det funkar för mig. Det är så gör jag det. Men hur tungt livet kan tyckas vara, hur livet är och vilket. Det är ju att skapa marginaler till vad livet kräver, som jag ser det. Om vardagens ansträngning är så här stor och du har inte mer att ge, då måste du ju gå på max ganska ofta. Men om du har den här kapaciteten och vardagen kräver det här, då tycker du att vardagen är enklare, va? Det blir lättare att ta sig igenom en vanlig dag när man har marginaler. Och det kan man skapa på olika sätt. Jag menar att marginalerna är kroppsligt fysiska, styrka kanske, uthållighet, tålighet, mental styrka, andlighet, intellektuell. Ja, det finns så många plan.
som vi kunde skapa lite marginaler. Och ju bättre marginaler du har, ju lättare blir livet på något sätt. Så att vi vet ju det, att den som tycker livet är enkelt och behagligt och roligt och skönt kan tycka att 100 år är en väldigt kort tid. Den som tycker livet är tråkigt och jobbigt och obehagligt kan ju tycka att 70 år är jättelångt. Vi vet ju det. Det handlar ju inte om vad som händer utan hur man upplever det. Men när jag har varit så här liggande och liksom sjuk och har svårt att äta, svårt att dricka, men ändå liksom får inte ens kunna behålla det som jag nu har gjort. Då känns det som att man börjar om lite. Och då måste jag få upp fart på kroppen igen. Måste resa upp mig och måste ut och gå och måste andas, få in syre och få in vätska och få tillbaka styrka och få tillbaka och så vidare. Meditationen och mentala tänket, känslan. För ibland när man bara är sjuk så kanske man inte gör någonting. Man bara vilar. Man kanske inte gör någonting. Man kanske bara zappar på tv och vilar. Eller så kanske man bara sover. Och drömmar är ju intressant, men det kan vi prata om en annan gång. Men att få fart på kroppen igen, eller att få skapa marginaler till vad livet kräver, det tror jag ger oss livskvalitet. Så tror jag på. Innebär inte att du ska toppa dig själv. Innebär inte att du är som en dragster som måste gå på, liksom, om du går på gymmet så måste du prestera max, eller om du måste springa som fortast, du måste springa en mil om dagen. Du behöver inte prestera. Bara det att du att skapa marginal till vad livet kräver är bara att medvetet ta en stund att göra någonting som vidgar din kapacitet. Så blir vardagen lättare. Ett tips. För mig. Jag håller på med det nu. Jag är på benen. Jag är tillbaka. Jag har varit väldigt lutande några dagar. Det började fredags kväll och jag hade feber om lördagen också. Söndag var inte bra, måndag var inte så. Nu är det tisdag, men nu är vi på, nu ska vi tillbaka. Så vi tar en sak i taget. Låt det ta den tid det tar. Att skapa marginalerna till livets, vad livet kräver. All kärlek till dig.